Vi har i norra Europa i fristilsbrottning i öppen vikt först ut Jack the Joker Hermansson. Kilo för Jack the Joker Hermansson. Och sist ut den svenska superstjärnan från Stockholm via Tjetjenien, Khamzat Boys Chimaev. Cirka 90 kilo. Arga leken börjar nu. Jag är inte bra på det. En stor applåd för två av de absolut största kampfotprofilerna vi har i vårt land. Jack Hermansson och Khamzat Chimaev.